Hej och välkommen till oss i verkstaden på Interaktiva institutet i Göteborg. Jag heter Carl och nu söker vi två stycken lärlingar som ska kunna vara med oss under hela året och utforska och skapa. Det kan handla om att koda och skapa med fysiska material, utforska musik eller virtuella världar. Och för att ge en liten känsla för vad vi gör och vilka vi är så kan man titta runt i den här filmen. Det är en 360-video så man kan snurra runt och titta åt olika håll och möta några av mina sköna kollegor. Så Gunnar, vad håller du på med för någonting? Ja, hej allihopa. Jag håller på med en balansplatta här. Och jag har byggt in en skärm och elektronik i den. Så att det ska bli roligare när man balanserar. Och den programmerar jag här på datorn och laddar upp kod så att jag kan ändra vilka banor och så som finns. Men jag tycker ni ska kolla in vad Erik håller på med. Här borta, Erik. Ja, hej. Jag var fast här i min virtual reality. Och om ni är intresserade av att bygga egna världar också, då tycker jag att det är fint att ni ska komma här. Då kan ni till exempel bygga såna här. Mm-hmm. Rätt coolt, va? Hej, är ni klara med den här nu, eller? Jag ska behöva filma när jag rider, nämligen, i 360. På din häst, eller? Ja, precis. Ja. Precis. Nej, vi är inte klara. Vi säger till när vi är så. Ja, tack. För jag får visa upp det här. Att jag sitter med textil och elektronik som jag försöker få ihop. Får en lite krets på min t-shirt där borta. Om du tycker att det är kul med textil och elektronik och sådana grejer, då är det här en bra plats att komma till. Så här i verkstaden kan man upptäcka och utforska alla de här olika typerna av material och teknologier och grejer. Och verkar det spännande och du vill vara en av våra lärlingar under resten av året, så sök och kom och bli en del av vår verksamhet. Välkomna!